Och sen åker jag sen efter dit. Vad är det då? Vem är jag då? Men jag är på jobbet. Ja. Vad gör hon då? Vad tror du? Tror hon sover eller? Sover hon på jobbet? Ja, tror hon gör det? På där, på jobbet. Ja, förresten. Vad gör hon då? Hon sover. Gnäpper mig med kudden. Vad gör Miriam? Sover på jobbet. Så ser vi på det sen.